Hallå och välkomna till Nyheter från Israel. Jag heter Dan Johansson. Du kanske tycker att min röst är lite beslöjad och det stämmer. Jag har, ja, jag har lite ont i halsen, men det går säkert över. Det är inga problem. Jag läser om hur judar från Judéen och Samarien, alltså det vi kallar normalt för Västbanken de har vädjat till de israeliska försvarsstyrkorna där att de ska ändra sina stridsregler och se mycket, mycket allvarligare på stenkastning. Den här vädjan, följde på en ny våg av stenkastande incidenter på Västbanken, vilket kulminerade i den allvarliga skadan på en tre år gammal flicka på en huvudväg genom Samarien. Antalet stenkastande attacker tog ett skutt ända upp till 70 stycken i december. 120 i januari och 250 i februari. Januari upplevde dessutom 83 terrorattacker på Västbanken och i Jerusalem jämfört med 41 förra året. I februari så steg antalet till 138, inklusive utplaceringen av 15 explosiva laddningar, två knivhuggningar, en attack i vilken en israel blev överkörd och 119 molotov cocktails som kastades på israeliska medborgare. Vi hör ju inte så mycket om det där. Va? Vi hör ju mest om palestinier och, och vad det kan vara. Men jag tänkte, när jag fick det här under mina ögon så tänkte jag att det här måste jag läsa upp så att eh, Sveriges folk som lyssnar verkligen vet hur mycket det är. Det är alltså varenda dag, många gånger varje dag. Så utsätts eh, israeler för, eh, för sådana här olika typer av attacker. Jag läser också i den här som jag läste nu. Det var ur Livets ords veckobrev för en tid sedan. Och nu läser jag ur Karmelnytt. Där står det att den israeliska marinen har börjat att tätta sig om efter att hitta nya marinbåtar eller fartyg som ska beskydda de israeliska olje och gasinstallationerna utanför kusten i Medelhavet. Det är så vet en sån där plattform som ligger på ytan och så den där långa, långa slangen som går hundratals meter ibland kanske tusen meter rakt ner genom vattnet innan den träffar botten och börjar borra, så är ju en, en sådan anläggning oerhört sårbar. Både från ubåtar eller attackdykar eller vad det kan vara. Så att nu måste man se om sitt hus och skydda de här viktiga råvarukällorna. I första omgången så gäller installationer på Tamarfältet som ska beskyddas och man öronmärker nu 760 miljoner dollar för att kunna köpa in nya båtar. Bland de här marina enheterna så är det fyra stycken patrullbåtar på 1200 ton var med avancerade raketsystem som kan skjuta ner till exempel inkommande raketer. Förutom att de här båtarna behöver kunna ligga ute i långa perioder ute till haft, havs. Du ska veta för storlekens skull att eh, oljefältet och gasfältet, det man kallar Tamar. Tamarfältet är alltså större än hela Israels land. Så det är ett enormt område där ute i havet som man ska vakta över. Jag läser också att den egyptiska marinen den har bordat ett fraktfartyg på väg in i Röda havet. och Lasten innehöll 45 ton med vapen. Det här fartyget är seglade under flagg från Togo, alltså tåg i Afrika. Men det fanns olika uppgifter om att lasten, delar av lasten kom från Iran. Och hela manskapet, 14 stycken, blev arresterade utav den egyptiska militären som gick ombord. Och även hade man en följebåt med fyra personer. Också den stannade man och så arresterade man också de personerna. Lasten bestod av landminor, maskingevär och handgranater. Och det finns starka misstag. Tankar om att skeppet skulle leverera lasten till terrorister i Sinai. Så det var väldigt bra att den egyptiska militären gick in där i Suezkanalen och bordade det här skeppet för att få se vad de hade. Tidigare är det ju en man som har, tidigare för flera år sedan, en man i Israel, en jude, han heter Jack Teitel. Han är känd under namnet Jude terroristen. Det är alltså en, en mördare och en gangster. Han har åtalats för två, mål, eh, två fall av mord på palestinska araber. Han har åtalats för två försök till mord på palestinska araber. Ett eh, tiotal ungefär olika brott som han har dömts för. Och han dömdes häromdagen skyldig för alla de här brotten, mordförsöken på araber. Han dömdes till dubbla livstidsstraff och dessutom fick han 30 års fängelse. Så att dubbla livstidsstraff samt 30 års fängelse. När han, eh, det var, bland annat var han en som försökte vet du, döda den här unga pojken, eh, Ami Ortiz, 2008. Han var ju fram och la ett paket vid eh, dörren utanför bostaden. Den här familjen var ju messianska, eller är messianska judar. Och det var den unga pojken då, som, eh, Ami, som gick och hämtade paketet och öppnade det och fick oerhört svåra skador över hela kroppen. Så att, eh, den här Jack Taitel, han sitter nu inlåst för långa tider som vi förstår av pressmeddelandet. Jag läser också att, eh, att i den palestinska ledningen så är det idag en väldigt splittring. Eh, kan man kalla Salam Fayyad, vi kan kalla honom för PLOs statsminister om det nu hade funnits en sån artikel titel. Han gick den här veckan, eller förra veckan ut och eh, sa upp sin tjänst. Han säger att han har djup oenighet med Mahmoud Abbas. Och källor eh, inom FATA säger att det är en djup splittring inom den palestinska myndighetens ledarskap. Fayad ska bland annat ha krävt mer reglering av finanstransaktioner. Några av fata medlemmarna är eh, emot det här därför att det skulle personligen drabba deras intresser och eh, deras familjer som lever högt på överföring av pengar från det korrupta Fata. Och det är ju detta elände, vänner, som vi hör med jämna mellanrum. Höjdarna där uppe de skor sig så mycket de bara kan och lurar av sig låts sig biståndspengar och allt som går. Och Nu fick han inget gehör för det. Det tydligen en, en rätts, relativt rättskaffens man. utan Då valde han istället att lämna ledningen. Jag läser också om hur en israelisk mjölkmaskin, en robot, revolutionerar all mjölkning här nere i Israel. Det är företaget MeRobot som, som har gjort en robot som kan komma att revolutionera mjölkproduktionen på olika gårdar. Roboten kan faktiskt vara, säger man, den största revolutionen innanför mejerinäringen på 100 år. Medan robotar idag bara kan hantera små eller mellanstora producenter med till exempel maximalt 70 kor, de kan kosta upp till eller över en miljon kronor, en sån här robot, så kan mi roboten hantera mycket flera kor i, under dygnet. och Den kostar bara 70 000 kronor per styck och är inte avhängig mänsklig hjälp som andra maskiner har. Den här mi den tar själv in kon till mjölkningsanläggningen när det är dags. Den rengör djur och allting innan den börjar mjölka och så går mjölkningen igång. <hör> Jag läser här också hur hur Italien nu har beställt en satellit för jordobservation ifrån Israel. Det är det israeliska företaget Aerospace som har fått en satellit för att den ska skickas upp 2015. Och en rymdkamera ska med också ingå i det här och därifrån ska italienarna alltså kunna observera ute i rymden och vad det nu är som man vill titta på. Jag läser också om det israeliska höghastighetsnätet för internet. Det kommer med säkerhet också att byggas med svenska erfarenheter. Det är den svenska fiberkabeloperatören Via Europe i Lund som tillsammans med fyra andra företag har lagt ett anbud till Israel Electric Corporation. Man kommer alltså att kunna köra i de här nya näten med mellan 20 och 100 gånger högre hastighet än de befintliga bredbandkopparnäten som finns överallt. Och Man kommer att ha en 50-procentig andel i ett nybildat israeliskt te telekommunikationsföretag med de här fyra partner som delar på den andra hälften. Då. Så Där ser vi hur svensk forskning också kommer till till nytta för, för Israel och hur man kan samarbeta. Jag har vi tidigare vid något tillfälle också berättat för dig hur pengar, biståndspengar som man skickar från län, olika länder, även i Sverige, har gått som löner till terrorister som sitter i fängelse och som alltså avlönas. Summorna jag har läst de är helt korrekta. En terrorist i Israels fängelse, till exempel, tog jag som exempel, en som har sprängt en buss i Israel. Han får från palestinska myndigheten högre lön än chefen för bussbolaget som då står för all administration. Det här har man nu upptäckt i Norge. Vi har inte upptäckt det här i Sverige Det har i varje fall inte varit någon debatt om det överhuvudtaget. Men... I Norge har man haft en väldig hallå om det här i stortinget där man har fått reda på hur det här verkligen ställs, hur det kan vara så här. Även i den engelska regeringen så har man nu fått kläm på hur man så att säga blir lurad att betala åt fel håll. I Norge säger man så här, det kom senare fram att norska biståndspengar också hade använts för att betala löner till terrorister som avtjänar straff i israeliska fängelser. Det hade tidigare förnekats av utrikesdepartet i Norge. Men efter ännu en rapport från PMV, det här undersökande, så måste ministeriet erkänna att den information som de tidigare hade gett till Stortinget den var oprecis. Ja, det var ett bra ord, jag skulle vilja säga lögnaktig. Men den var oprecis. Den här veckan så uttryckte oppositionen missnöje med svaret från utrikesdepartementet och krävde en strängare kontroll av hur det norska biståndet används. Och Låt oss hoppas då att eh, även den svenska regeringen skulle eh, förstå det här och inse att man luras betala för fel saker. Ute på Tamarfältet som jag läste om tidigare där har man nu eh, ankrat upp den här jättelika gasplattformen som, eh, som eh, man skulle köra igång. Plattformen är otroliga 290 meter hög och med sina ben så väger den 34 000 ton. Och den kommer att skötas av 20 man israelisk besättning där ute. Eh, den ligger 90 kilometer väster om Haifa och den har också en landterminal vid Ashdod. Så du förstår att det är inga småpjäser som man kör ut där och som hjälper till att hitta olja och gas. Ja, det var lite nyheter från Israel. Jag heter Dan Johansson. Vi hörs om en vecka igen och jag önskar dig shalom och lehi traut. <laughs>